Hej och välkommen till Preppertankar. Idag så tänkte jag att vi skulle titta på det här köket. Det här är Trangias 25 kök. Och det här är ett av mina favoritkök ska jag väl säga när jag är med en annan person. Det är perfekt för 2 personer ska jag säga. Det är för stort för en person. Det är alldeles lagom för 2 personer om man ska laga riktig mat. Alltså inte bara värma upp vatten. Och det funkar för 3, 4, då är det på gränsen ska jag vilja säga. Men den kommer så här. Det här är hard anodized variationen då. Den finns en massa olika varianter, men det här är den jag har. Den kommer så här då. 22 cm i diameter är den. Och så ungefär 10,5 cm hög ihoppackad. Kommer med en sån här packrem som man sätter igenom på sidorna sådär, så att allting hålls på plats. Men jag använder inte den här remmen. Jag har bara satt fast den här remmen nu för att visa er. Men jag ska visa er lite senare vad jag använder istället. Det vanligaste är att man beställer med en sån här en non-stick stekpanna. Och den här är jättebra. Man får bara akta så att man inte värmer utan någonting i. För att då kommer den bli warpad. Att den blir liksom böjd. Men annars är den väldigt bra. Det är en bra beläggning på den. Och det är väldigt lätt att göra rent den också. Förutom att man behöver liksom inte ha något fett i den när man steker och så. Så den är superbra. Det följer med. Oftast så beställer man med en sån här alkoholbrännare oftast. Och den har en simmer ring som du kan, när du har skruvat av här, hällt i alkohol, så kan du sätta på simmerringen för att få en lite mindre låga så det inte blir lika varmt. Om du vill att det ska småputtra eller liknande. Så det är superbra. Jag har inte använt det så mycket faktiskt. För jag brukar ta det här greppet som också följer med och hålla i lite grann. Det är lite bökigare, men jag tycker det är smidigare att kontrollera lågan på det sättet. Och det här greppet är väldigt bra. Jag gillar det här greppet jättemycket. Det är väldigt enkelt grepp. Men det är ruggigt bra alltså, tycker jag. Det följer med. Jag ska lägga bort lite här. Sen så följer det med 2 stycken kastruller i. En inre som är på 1,5 liter. Och en yttre som är på 1,75 liter. Så de är relativt stora. Du kan... skulle du koka pasta och någon pastasås eller liknande, då räcker den ju för 4 personer. Det ska jag säga. Det funkar bra. Det har jag gjort tidigare. Men inte om man ska steka och koka någonting bredvid. Sen så har du ett övre vindskydd som de kallar det för. Och ett undre vindskydd. Det undre vindskyddet som är underst där flippar man under. Ska vi se så jag får i bild. Så lägger man över det övre och gängar fast det så där. Så ska det sitta. Och det här är superbra. För att det blir ett superbra vindskydd. Inte nog med att det övre blockerar vinden när du sätter i kastruller eller stekpannan. Då fäller man upp de här hakarna. Så. Inte nog med att den blockerar vinden. Den undre blockerar också vinden. Men den undre gör även att du kan ställa den här på snö utan att den sjunker ner. Och det är ju superbehändigt på vintern, så att säga. Det är ett väldigt enkelt kök. Du häller i alkohol, du tänder och sen så värmer du eller kokar eller steker eller vad du ska göra.
det här är ju deras äldsta och mest beprövade modell. Den har funnits sedan början på 1950-talet. Så den är extremt beprövad. Mina föräldrar använde den här i början på 70-talet och vandrade i fjällen med liksom, alltså inte just den här, men den här modellen. Pappa har den fortfarande och den funkar ju hur bra som helst. Det är inga problem. Alltså, de här kommer ju hålla för många generationer framöver om du tar hand om dem. Varför använder jag inte packremmen då? Som jag pratade om tidigare. Jo, jag har ett sånt här EVA-fodral. Nu kommer vi in på lite tillbehör som jag tycker är superbra. Det här EVA-fodralet är superbra. Det är Trangias egna. Och du får plats med 4 stycken. Nu har jag bara 3 tallrikar, men det här är deras egna tallrikar. Du får plats med 4 i. Plus själva köket i. Då har du allting på en och samma plats. Och det är därför jag inte använder packremmen. För jag bara lägger ner det. Och det kan ju inte flyga bort ändå. Och du behöver inte sätta och pula i den där remmen hela tiden. Det kan vara lite bökigt. Speciellt när det är kallt ute och sådär. Men det är superbra tillbehör. Sen så har vi ett tillbehör som jag tycker nästan det är det bästa. Det är deras multidisk. Multidisken, den har man i stekpannan när man packar. Den passar perfekt. Det finns en för 25an och det finns en för 27an också. Och så finns det för deras mestins tror jag också. Eller vad det kallas för. Men det blir som ett skydd för teflonet. Sen så funkar den även som en skärbräda. Det är liksom som skärbrädematerial kan man säga. Och det har jag använt flera gånger. Det är superbra. Den är ju inte jättestor men det funkar ju liksom hyfsat. Liksom. Ni ser att det är massa skärmärken på den. Jag har verkligen använt den här som skärbräda. Och så är det som sil också. Om du ska hälla ut grejer. Då över kastrull. Och här finns det ju ett uttag för själva greppet. Det är ju väldigt genomtänkt. Och så kan man hälla bort. Och den passar ju både den stora och den lilla då. Så att det är ju superbra. Nej men det här är ju ett toppenkök alltså. 2 personer, perfekt när du ska laga mat. Du kanske ska steka någonting och sen ska du koka någonting som du ska ha till. Så jäkla bra kök alltså. Det väger 895 gram. Det är inte jättelätt kök alltså, men jag har kommit över det där med vikten alltså för att det är så sjukt genomtänkt. Jag vet inte, det bevisar ju bara på att det har funnits i över 70 år. Det är inte konstigt att det fortfarande säljs och att det är superpopulärt. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Skulle jag bara ha ett enda kök, ett enda tror jag. Då tror jag nog hade valt 25an faktiskt. Om jag bara fick sålla bort allting. Till och med sålla bort min Optimus Polaris som jag älskar. Jag hade nog valt 25an med alkoholköket i. Jag tror faktiskt jag hade gjort det. För att det är så sjukt bra. Jag förstod inte riktigt tanken i början när jag köpte det här. Då köpte jag det mest för att jag ville se hur det var. Men alltså det är så grymt bra köp. Alltså det är jättebra kök alltså. Men det var väl allt om 25an. Har ni frågor om det här köket? Skriv en kommentar här nere och så får ni gärna like och subscriba. Och sen så finns jag även på Buy Me A Coffee. Så jag heter Preppertankar på Buy Me A Coffee. Så vill ni stötta mig så skänk gärna en liten slant. Jag ska bli superglad. Så kan jag fortsätta köpa in lite coola grejer och reviewa åt er såklart. Men det var väl allt för idag. Har ni frågor, skriv där nere, likea, subscriba. Så ses vi i nästa video. Och ni får ha det superbra. Hej då!